Hejsan! Vi ska i den här genomgången prata om grafisk och numerisk derivering. Det är ju så att det finns funktioner som vi inte har några regler för. Även om vi kan en massa regler för derivering och vi kan derivera på ett kort och effektivt sätt. Men det finns funktioner som vi ännu inte har några regler för. Och vi klarar ändå av att plocka fram en derivata med andra metoder. Och det är det vi ska titta på nu. Vi börjar med att titta på en graf där vi har markerat en punkt och även tangenten i den punkten. Och vi vet att tangentens lutning är derivata. Vi vet också att vi kan bestämma derivatan utifrån att vi har två punkter först. Och att vi minskar, vi låter den här övre punkten här, den högra punkten låter vi närma sig den vänstra. Och då vet vi att de här båda linjerna, de närmar sig varandra och där har vi derivatan när h går mot 0. Det är välbekant vid det här laget. Nu är det så att man kan välja andra sätt också. Nu hade vi det som vi är vana vid. Men man skulle kunna tänka sig att lägga den andra punkten på andra sidan. Till vänster om den här punkten som vi är intresserade av. Och låta det här h gå mot 0, alltså avståndet mellan punkterna gå mot 0. Och det är också en variant. Vi kallar det för differenskvot bakåt. Vi har en tredje variant som kallas för central differenskvot. Och det är när vi väljer ut två punkter lika långt ifrån den punkt vi är intresserade av. Där och där. Och så låter vi avståndet till den punkt vi är intresserade av minska. I det här fallet ser vi att vi hela tiden faktiskt har precis den lutning vi är ute efter. Så är det inte alltid fallet. Men den centrala differenskvoten är ändå den som ger det bästa värdet, det bästa närmevärdet till derivatan när vi låter h bli riktigt, riktigt litet. Om vi sen ska teckna det här så kan det se ut så här. Differenskvot framåt, det är den vanliga, f av a plus h minus f av a. Eftersom den högra punktens y-värde blir f av a plus h här. Minus f av a, det är delta y och så delat med h är ju delta x. I nästa fall där vi har differenskvot bakåt så blir det istället så att delta y är den högra punktens y-värde, det vill säga f av a, minus den vänstra punktens som blir f av a minus h istället eftersom den här punkten som sagt har ett mindre x-värde än den. Annars lika, delat med h, avståndet är h. Den centrala differenskvoten, där vi valde en punkt till höger och en annan punkt lika långt till vänster om den där vi vill veta derivatan, så kommer ju det att bli att delta y här blir ju f av a plus h minus f av a minus h. Och vi inser här att avståndet mellan de här båda punkterna blir 2h. Så delta x är alltså 2h i den differenskvoten. Nu ska jag visa hur man kan använda det här för att numeriskt bestämma derivator som vi kanske inte kan göra på något algebraiskt sätt. Vi tar ett exempel. En sten kastas från en klippa. Tabellen visar hur långt den fallit y meter, alltså efter x sekunder. Här har vi då x-värden och y-värden. De x-värden där vi har noterat den här fallsträckan för är 0,4, 0,8, 1,2, 1,6, 2,0 och 2,4. Vi har alltså då fått fram här också, eller fått en tabell som visar hur y varierar den här fallhöjden med de x-värdena. Och vi ska bestämma med hjälp av tabellen ett närmevärde till y'1,2. Det värde vi har alltså att fokusera på är det där. Jag vill ha derivatan för det x-värdet. Här
har vi som sagt bara de här siffrorna att gå på. Jag noterar när det gäller mina x-värden att det är lika långt mellan alla. Det är 0,4 mellan alla de här värdena, 0,4 sekunder. Och då kan jag använda mig av det här som vi kallade för central differenskvot, det vill säga jag tänker mig de här två närmaste punkterna. Som sagt, det är 0,4 sekunder bakåt och 0,4 sekunder framåt. Och jag ställer upp ändringskvoten för de två punkterna. Och jag har då y' 1,2 ungefär lika med funktionsvärdet för den högra punkten minus funktionsvärdet för den vänstra punkten, det vill säga f av 1,6 minus f av 0,8 delat med avståndet mellan de här två x-värdena, delta x, och det är ju 0,4 plus 0,4. Det är alltså 0,8 jag ska dividera med. Och värdena är 12,5 och 3,14. Jag får fram resultatet 11,7. Frågan är här då, vad har vi beräknat? Vi måste alltid fundera över vad är egentligen derivatan? Jo, derivatan är en förändringshastighet. I det här fallet handlade det ju om sträcka och tid. Vi har ju faktiskt beräknat delta s delat med delta t, vilket är hastigheten. Så vi har kommit fram till att efter 1,2 sekunder är hastigheten 11,7 meter per sekund. Vi tar det här exemplet. Bestäm numeriskt med 5 decimalers noggrannhet ett närmevärde till f'2 för funktionen f av x är 3x gånger 4 uppe till minus x. Det här är en funktion som vi inte kan derivera med någon regel. Vi har en produkt av saker som innehåller x. Vi har inte lärt oss den typen av derivata. Jag måste använda en numerisk metod. Och som jag förut visade så är det här den effektivaste varianten att tänka central differenskvot. Vi provar. Jag gör helt enkelt så att jag sätter upp en tabell här, två kolumner. Därför att det här är ju det sätt på vilket jag räknar ut den centrala differenskvoten. Vill jag veta f'2 så tänker jag den högra punktens f-värde, f av 2 plus h minus den vänstra punkten som ligger till vänster om det det frågas efter, f av 2 minus h och avståndet mellan dem är 2h, delta x här blir 2h. Och jag ska bestämma ett närmevärde med ganska hög noggrannhet, 5 decimalers noggrannhet. Och då gör jag så att jag väljer några värden på h. Jag börjar med ett litet värde, 0,01, och ser vad jag får för resultat när jag utför den här räkneoperationen. Sen väljer jag ett lite mindre värde, i det här fallet 10 gånger mindre. Och kan fortsätta så länge jag behöver tills dess att jag inser att jag har fått fram den noggrannhet som efterfrågas. Och det här betyder ju att för att få fram första värdet så ska jag mata in på miniräknaren. F av 2 plus h innebär ju f av 2,01 minus f av 2 minus h, det är f av 1,99. Funktionen det handlar om har vi här uppe. Så det jag matar in på miniräknaren blir alltså 3 gånger 2,01 gånger 4 upphöjt till minus 2,01. Det var f av 2 plus h. Minus 3 gånger 1,99 gånger 4 upphöjt till minus 1,99. Det var den termen. Och det där ska divideras med 2 gånger h, det vill säga 0,02. Jag matar in det på miniräknaren och får ut ett resultat. Och resultatet blir minus 0,332359. Jag tar och testar ett ännu mindre värde på h, 0,001. Det är ju enkelt att
bara backa tillbaka på miniräknaren och byta ut det värdet mot 2,001, 2,001, 1,999 upphöjt till minus 1,999 där. Annars är och så 2 gånger 0,001 i nämnaren. När jag gör det så får jag det här resultatet med 5 decimalers noggrannhet. Och för säkerhets skull så gör jag det ytterligare för ett ännu mindre värde på H. Men jag upptäcker att det är exakt samma decimaler jag får fram. Och jag kan slå fast att F'2 blir minus 0,33236. Väldigt noggrant trots att jag har använt en numerisk metod. Mer än så tänkte inte jag att vi skulle göra i den här genomgången. Så jag tackar för mig. Hej hej!